Vi behöver kunna planera hur vi ska lösa detta med den stora anhöriginvandring som kommer till Katrineholm. Och hittills är det ingen som har kunnat hjälpa oss med den frågan. Här i Katrineholm är det många somalier som väntar på att få återförenas med sina anhöriga. Enligt kommunen handlar det om cirka 430 barn och vuxna som kan anlända till Katrineholm på kort tid. Vi räknar med att vi ska ta emot över 400 somalier i Katrineholm och vi har inga bostäder att erbjuda. Man ska alltså bo hos varann. Vi måste ha fram skolplatser till alla och det kräver en hel del. Och vi har en hög arbetslöshet, en hög ungdomsarbetslöshet och vi har en väldigt hög arbetslöshet bland de utrikesfödda. Så att det här måste gå ihop på något sätt. Göran Dahlström kräver statliga pengar för att klara situationen och i ett brev till integrationsminister Erik Ullenhag bjuder han in honom till Katrineholm för att diskutera frågan. Men du ser ju bara problem med det här. Ser du ingenting gott i att familjer faktiskt återförenas? Det är väldigt humant att familjer får återförenas. Men när man då beslutar en sån sak, då måste man också se till att kommunerna får medel för att ta ansvar för det. För det vi skapar annars, när vi får jobba med våra egna skattemedel och klara det här, det är att vi skapar en rasism. Att de svenska familjerna, medborgarna i Katrineholm, blir förbannade på att det inte följer med några pengar. Och vi skapar då en rasism som vi inte vill ha i Katrineholm. Men alla de här problemen som du radar upp nu, tror du inte att många tolkar det som rasism? Ja, de får tolka det som vad de vill. Jag har alltid hävdat att vi måste kunna prata om de här frågorna.